Du får nu lyssna till en andakt som sänds från Malmbergets missionsförsamling. Det är Kristina Ståhl och Rickard Appelqvist som svarar för sång och musik. Och det är jag, Börje Gustafsson, som läser bibelordet och delar några tankar kring ordet. Bered en väg för Herren, berg sjunken djup står upp. Han kommer, han som fjärran var sett av fädrens söndags, så var det första advent. Och temat för texterna under första advent är ett nådens år. Och jag ska läsa dels ifrån Zakaria bok i Gamla testamentet från det 9:e kapitlet. Och jag ska också läsa från Matteus evangeliets 21:a kapitel. Och i Zakaria står det så här: ropa ut din glädje, dotter Sion, jubla, dotter Jerusalem. Se, din konung kommer till dig. Rättfärdig är han. Seger är honom given. I ringhet kommer han, ridande på en åsna, på en ung åsnehingst. Jag ska förinta alla stridsvagnar i Efraim, alla hästar i Jerusalem. Krigets vapen skall förintas. Han skall förkunna fred för folken, och hans välde skall nå från hav till hav, från floden till världens ände. Och från Matteus evangeliets 21:a kapitel, som har överskriften intåget i Jerusalem. När de närmade sig Jerusalem och kom till Betfage vid Olivberget skickade Jesus iväg två lärjungar och sa till dem: gå bort till byn där framme.
så hittar ni genast ett åsnestol som står bundet med ett föl bredvid sig. Ta dem och led hit dem. Om någon säger något ska ni svara, Herren behöver dem, men han ska strax skicka tillbaka dem. Detta hände för att det som sagts genom profeten skulle uppfyllas. Säg till dotter Sion, se din konung kommer till dig, ödmjuk och ridande på en åsna och på ett föl, ett lastdjurs föl. Lärjungarna gick bort och gjorde så som Jesus hade sagt åt dem. De hämtade åsnan och fölet och la sina mantlar på dem och han satt upp. Många i folkmassan bredde ut sina mantlar på vägen. Andra skar kvistar från träden och strödde den på vägen. Och folket, både det som gick före och det som följde efter, ropade, Hosianna, Davids son, välsignad är han som kommer i Herrens namn. Hosianna i höjden. När han drog in i Jerusalem blev det en stor uppståndelse i hela staden och man frågade, vem är han? Och folket svarade, det är profeten Jesus från Nazaret i Galileen. I söndags börjar ju då ett nytt kyrkoår. Man kan säga att det är nyårsfest. Och den här söndagen är vi vana vid att många kyrkor är fyllda med besökare. Lovsången, hyllningen till Jesus, konungen, bärs fram. Det handlar också om lydnad och kallelse till efterföljd. Texten från Matteus evangeliet är en känd scen i Nya testamentet. Matteus som skrev för judar ville framhålla överensstämmelsen med profetorden i Sakarja 9. Texten uttrycker också advents grundtanke. Herren kommer till sin församling med det nya gudstjänståret. Många förutsägelser från Gamla testamentet hade gått i uppfyllelse utan att Jesus själv kunde se till att det skedde. Han valde till exempel inte att själv födas av en jungfru, ej heller platsen där han skulle födas. Men han stod inte med armarna i kors och väntade på att en åsna skulle falla ner från himlen så att han kunde ta den och rida in i Jerusalem. Han skickade sina lärjungar att hämta åsna. Och detta skulle nu bli Jesus sista besök i Jerusalem innan han gick mot lidande till en fullständig seger. Och att rida på en häst betydde på den här tiden att vara krigare. Att rida på en åsna symboliserade fred. Jesus är fridsfursten. Han är saktmodig och ödmjuk. Åsnan användes som ett arbetsdjur, men också som ett riddjur av den fredliga befolkningen. Jesus är profetians uppfyllelse. När han då drog in i Jerusalem på detta sätt visade det att han var Messias. Nu var det två grupper som hyllade Jesus, en som följde honom och en som mötte honom. Alla ropade sitt hosianna, som ursprungligen var ett bönerop och betydde Herre hjälp, Herre fräls. Det är ju inte säkert att alla förstod vad det var med om att förbereda. För hyllningen som de gav var ju faktiskt till en konung. Kanske fattade folket att det var den allra största profet som nu red vägen fram mot Jerusalem. I så fall hade de ju helt rätt. Jesus är den store sanningssägaren, den ojämförligt störste vägledaren. Han är den enda som kan säga saker till oss som bara Gud vet. När så Jesus nalkas Jerusalem så är han föremål för mångas förhoppningar. Och detta trots ockupationsmaktens förtryck så vågar man nu hoppas. Åsnan och lovsången beskriver tillsammans en unik förhoppning på framtiden. Helt öppet låter han folket hylla sig som kung och messias när han nu rider in på en åsna.
Folkskaran var hängiven och bekräftade sin tro på Jesus som konung. Jesus visste att han nu var på väg att bära hela mänskligheten i sitt hjärta och på sina skuldror när han skulle försona allt. I texten kom ju också åsnan i fokus. Det lär ju vara det första djur som tämdes och kom i människans tjänst. Ett kanske oansenligt djur som orkar bära mycket. Jesus säger att åsnan står bunden. Och här kan tanken komma om vi såsom människor också kan vara bundna på något sätt. Det kan ju vara mycket som binder oss. Bundna av egna förväntningar och andras krav. Av gamla minnen och sorgligheter. Skulle Jesus i synlig gestalt komma in här just nu, kanske han också frågade om någon är bunden. Han vill i så fall i sin stora kärlek lösa och befria oss. Och säkerligen skulle han också säga att jag behöver dig. Åsnan blev löst för en gudagiven uppgift. Också vi behöver lösas för olika gudagivna uppgifter. Att börja tro på Jesus är att få sina ögon öppnade för vem man är. Men också att utmanas till handling. Vi får ikläda oss Kristus. Då kan man ju fråga sig, vad behöver Jesus oss till idag? Jo, till precis samma sak som han behövde åsna till i evangeliet. Han behöver någon som bär honom. Liksom åsnan säkerligen fullständigt ställde sig till Jesus förfogande. Finns jag där för dig? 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 Jesus ser på mig och säger: jag behöver dig och det du äger och din livsinsats. Så aktuellt är evangeliet. Han vill frigöra vår lovsång, tillbedjan och vårt tjänande. När åsnan bar Jesus mot den heliga staden började jublet och lovsången att stiga. Detta borde sporra oss. Men det är ju inte precis något jubel som kännetecknar stämningen i vårt land just nu. Vad beror detta på? Är det för att det finns för få som är villiga att bära Jesus? Låt därför Jesus befria dig. Kom till honom för han behöver dig. Bär honom. Det är inte på något sätt blytungt. Jesus säger själv att hans börda är mild och ljuvlig. Vi får vara Kristusbärare till våra medmänniskor samt att bära varandra. I Lukas 10:e kapitel har vi en mycket fin berättelse om den barmhärtige samarien. Den vill lära oss att vi ska hjälpa och bära varandra. Kan det vara så att Jesus berättar om sig själv här? Är det jag eller du som ligger slagen vid vägkanten? Och är det Jesus som kommer och förbarmar sig över oss och lyfter upp oss på en åsna och för oss till ett härberge? Härberget? Är det kanske kyrkan? Eller kanske vårt hem? Men ett är säkert, Jesus står för vårdkostnaden. Var i ledet finns du när Jesus rider fram? Är det längst bak? Längst fram? Eller i mitten? Men var säker på en sak. Jesus ser dig var du än är. Jesus som såg Zacchaeus som hade klättrat upp i ett träd och han kallade på honom. Också idag finns han mitt ibland oss, kyrkmänniskor eller inte. Han vill komma till oss i adventstid för att även för oss uppenbara att han är fredsfursten. Han är den enda som med både ord och handling visar oss på en annorlunda väg. Den enda vägen
som är ödmjukhetens och kärlekens väg. Jesus kommer ridande till oss för att försäkra oss om sin närvaro i världen och ge oss hopp. Mitt i vår glädje och mitt i vår kamp och oro. Då det ser ut som om ondskan vinner mark och Gud trängs tillbaka, behöver vi lyfta blicken och se att Jesus rider in på en åsna, inte en stridshäst. Det började så oansenligt. Genom historien har kyrkan löpt risken att utrotas. Rent fysiskt genom att utrota kristna. Men det finns något som inte går att utrota, och det är Guds egen närvaro. Jesus Kristus är den levande. Han kommer ständigt och på nytt till sin kyrka. När jag har läst den här texten i Matteus evangeliet 25 kapitel och får tänka på den, då kommer också frågan till mig: hur hyllar jag Jesus idag? Ditt susar genom livets strid, en fläkt av himmelrikets frid, en klang av harp och toner, en aning fyller varje bröst och stilla ljuder andens röst i jordens alla zoner. O mänsklighet, ställ dum på glömt, det är advent, det är advent. Han kommer hit, en människoson ur faderns rike fjärran från, och gästa vill vår boning. Han kommer ner till jordens grus med himlens kärlek, nåd och ljus, och bjuder oss försoning. Ett sken är nu i öster tänt, det är advent, det är advent. Han kommer med ett sällsamt bud från kärlekens och nådens Gud, att bringa till det sina. Så öppna hjärtats tempelhus och låt hans rika fulla ljus där inne klart få skina. Då blir hans under sett och känt. Det är advent, det är advent. Vi ska be tillsammans. Tack Jesus för att du vill vara nära oss varje dag. Tack Jesus för att du alltid hinner lyssna på oss. Tack Jesus för att du vill hjälpa oss att vara stilla och lyssna på dig. Tack Jesus för att vi också får be för dem som har drabbats av coronaviruset och deras anhöriga. Vi ber här om helande, läkedom, att de blir friska igen. Tack också att vi får be att du förintar allt detta virus över hela vår jord. Du som är den enda som har makt till detta. Vi ber det, Herre, låt det få ske. På nytt igen så vill vi lyfta fram våra kristna syskon i Kina som är drabbade av en process där de uppmanas att avsäga sig sin kristna tro. Möten där de är, Herre.
Ge dem styrka och frimodighet och kraft att bekänna ditt namn. Ber också för dessa som är ledare för detta land att de ska få möta dig till frälsning. Så får vi tillsammans be den bön som Jesus lärde oss. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver. Och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Så vill jag också för dig som lyssnar ta del av den här andakten, be Herrens välsignelse. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låt sitt ansikte lysa i dig och över dig och vara dig nådig. Herren vänder sitt ansikte till dig och giver dig frid. I Faderns, Sonens och den helige Andens namn. Amen. Tack för sång och musik i den här andakten. Så försöker vi återkomma under nästa vecka. Gud välsigne dig som lyssnar. Amen.